Du hast da überall getan. Nur da war ja das, was sie gesagt hat, dass da schon sehr viel mit Strandlage ausgebucht sind. Ne? Hallå, blir en video till här från Karpathos. Fantastisk ö. Ja, lite mer om ön, det är att den är väldigt självständig. Och man anser att man ska behålla sina traditioner jättehårt. Och det tycker jag är fantastiskt. Någonting Sverige skulle kunna lära sig av, helt enkelt. Jag vill bara ge en kommentar här. Jag menar, jag sitter i Grekland just nu, en vecka. Och vi åkte ner hit för att främst avsluta vår senaste kriminalroman. Då var det någon sur kommentar om att åka till Grekland. Vi som inte ens har råd att åka upp på de här manifestationerna hit och dit i Stockholm när det är. Ja, jag kan ju trösta er med att jag sitter inte och nallar pengar från er som tittar på det här för att avsluta ett bokprojekt eller göra det i Grekland. Utan har vi ett förlag och vi har förskott emellanåt så kan vi välja lite fritt vad vi mest är inspirerade och faktiskt behövs det ibland att få komma bort från Sverige och ladda batterierna. För vi kämpar, vi är många som kämpar stenhårt och vi måste få komma bort därifrån. Fördelen är också att jag i de här luckorna när jag känner inspiration och tittar igenom vad som händer i Sverige så blir det ungefär som att man får mer distans och ser verkligen hur tokigt det är. När man får smaka på en annan kultur där tryggheten är total. Det är mycket poliser, inga slöjor, inga burkor. Alltså det är fullkomligt grekiskt och mycket turister från Europa som är här. Mycket finnar. Jättetrevligt helt enkelt. Ja, alltså jag tackar er alla som stöttar kanalen för det här gör ju jag som ett projekt bara för att väcka människor. Och det får inspiration till här borta också att göra. Jag slutar nog aldrig att försöka kämpa för vår gemensamma frihet och trygghet. Det finns ett uttryck som säger att sossarna ökar bara när de inte har makten. Och det är ofta då de stiger. Och den här psykologin som ni har sett, det vill säga att de har haft 8 år, trashat landet och sen kommer det nya styret och de lyckas inte lösa problemen ungefär som brandkåren på en och samma gång. Så lägger man allt skräp man själva har haft på sitt bord och skyller det på det nya styret. Sen tycker jag att nya styret är väldigt lamt och tamt. Men de förtjänar inte att få 8 års sopor från sossarna. Och sen har man ju haft det här Hamas-konferensen där det var massor med sossar. Och sen så är det ju framförallt då Jamal Ejhaj som har kommit i fokus. Och då försöker man flytta undan honom lite från ett av utskotten där han sitter. Och då säger Ture Grevholm bland annat att nu när sossarna har öppet har samröre med islamister kanske rösterna ska fundera på vilket Sverige vi vill ha i framtiden. Det här har ju pågått länge. Och det har ju varit en hel del liksom där man antingen tiger sig igenom skandalerna eller också så pekar man på någon annan eller skyller på någon annan. Sossar, deras sämsta gren är att ta eget ansvar och erkänna sina synder. Och bara det beteendet borde ju få vem som helst att reagera. Och det blir ju förvånande då varför de får så mycket röster i opinionen. Men svaret kommer väl snart när vi tänker bland annat på Jens Orback som 2004 faktiskt i andemeningen sa när vi svenskar blir en minoritet, vi ska vara snälla mot muslimerna så att de då blir snälla mot oss. Den här planen har ju pågått evigheter och det finns hur mycket föreläsningar och material som helst på hur man gjort avtal med muslimer, islamister etc. Det var ett oljeutbyte och allt annat. Och det här har pågått sedan 70-talet. Men att man bräker på så mycket som man gör nu och nästan för öppen ridå ställer sig på en konferens ihop med Hamas. Då vet man, som är klassad som terrororganisation i rätt många länder. Det är fullkomligt skandal. Och vi vet ju då att frågar man rätt grupper som känner tacksamhet så får man ju rätt svar. Vilka ska vi rösta på? Jo, de som har tagit hit oss förstås. Kallas för val. Boskap. Men när vi tittar på respekten och resultatet så nu när det är studentfirande och lite annat så
Ja, utan svenska flaggor. Det är alla andra flaggor är okej, va? Och Joakim Lamotte har ju bland annat varit och undersökt det här. Han fick ett stort fuck you till svar. Och man säger ju egentligen fuck Sweden rakt av. Så att det här med tacksamhet, det finns ju inte. Och integration bygger ju på att någonstans att värdnationen sätter ramarna och står för dem. Istället för att man viker ner sig och hela världen får komma hit och bygga ramarna. Men glöm inte att Mona Sahlin har sagt, Sverige har ingen, det finns ingen svensk kultur. Och hon är inte ensam bland sossarna att ha uttryckt det. Så att vad sossarna som byggde folkhemmet vill haverera folkhemmet, det är ju liksom en gåta. Men vet vi då också att de kanske får betalt från högre upp, så ja, då fattar man varför de gör som de gör. Och det här är folkets uppgift att säga ifrån. Och sen har vi det här med vilka som har byggt sishemmen och flatheten. Jag menar, nu är det till och med fortsatt flat. Liksom. Man tycker att man ska ta bort de här taggtråden. Så här. Ja, för att de kan skada sig. Om de försöker rymma så kan de skada sig på taggtråden och skära sig på fingrarna. Då tar vi bort taggtråden. Det här är alltså kriminella ungdomar som gärna skjuter vilt omkring sig. Och det ska duttas med dem. Mitt tips är, låt bli och rymma då. Jag menar, anpassning är ju faktiskt Sverige världsmästare i. Och sen har vi ju då gång på gång så kallade ensamkommande som alltid kom hit utan ID för att Refugees Welcome såg till att de kastade bort passen. Och jag har tjatat om det, min polare Henke som är pilot. Aldrig har de haft så mycket pass nerspolade i flygplanstoaletterna som under 2015. Och det var bara mäns pass. Och det kastades väl i sjön och lite överallt. Så att det är ju det här Sverige vi har, där människor kommer hit som hatar oss, utnyttjar oss, begår brott mot oss. De ska bara få stanna och fortsätta duttas med. Och jag begriper inte det. Och jag vill inte att någon där ute heller ska begripa det, utan säga att det är fullkomligt sinnessjukt. Och sist men inte minst så har vi haft Jens Stoltenberg som verkligen vill ta in HBTQ i hela NATO också. Springer omkring massa transer och försöker skjuta. Det är väl fint. Och jag menar, jag skulle vilja se honom sminka upp sig lite grann. Han kan nog bli rätt söt. Men det är ju liksom det här, inte bara förskolan, nu tar vi upp det på NATO-nivå också. Vad är vitsen med det här? Vad är grejen med det här? Ja, fundera på det du. Och sist men inte minst så har vi ju EU nu som naturligtvis försöker införa lagar för att blocka Twitter. För det är ju liksom så att det finns för mycket yttrandefrihet där. Och det får man ju inte ha, utan de ska ju bestämma vad den här trånga ramen är. Vi har full yttrandefrihet i en demokrati. I en diktatur har vi ingen yttrandefrihet. Så börja fundera på vart är EU på väg. Vi behöver svexit, vi behöver bli självbestämmande, vi behöver ha storstädning här, vi behöver ha återvandring av alla kriminella och de som inte vill ta sedan hit de kommer. Och de vänster och sossar och andra som protesterar ska åka med dem ut. För de hör inte heller hemma här. För vi ska egentligen kunna ha en nation som vi älskar. Liksom hela världen får ha en nation som de älskar. Så vi kan inte hata vår nation och samtidigt älska hela världen. Det är en omöjlig ekvation. Tack för att du har lyssnat och jag önskar en fantastisk avslut på veckan. Och kommande helg syns vi på hemmaplan med all sannolikhet. Nu är det fokus på annat. Och återigen som vanligt, tack ni alla som delar, prenumererar och stöttar kanalen. Stor kram på er. Hej!